Rapport från Kopparbergs flera kapitalmarknadsdagar och ännu en röd börsdag igår inför veckans stora höjdpunktrapport från Nvidia. Varmt välkomna till Börsfrukost. Ja, det är onsdag den 19 november idag och jag har med mig Elinor Bäcket här i studion. Varmt välkommen, Elinor. Ännu en tung dag på Wall Street igår alltså. Vart är det på väg? Ja, fjärde dagen i rad. Det var Nasdaq var ner dryga 1%, S&P 500 knappt än. Så ingen superdramatik just igår kanske. Men allt handlar om hur det går ikväll och det är en Nvidia som rapporterar. Vi kommer återkomma till det. Absolut. Ja, det är lite... Definitivt röda siffror, lite dystert. Vi kan också nämna att Nvidia och Microsoft var en jättestor affär. 15 miljarder dollar. Precis, man investerar alltså i Anthropic, en konkurrent till OpenAI. Men det gjorde ingenting för att lyfta sentimentet. Nvidias aktie var väl ner runt 3%. Anmärkningsvärd rör sig Klarna också, som rasade på sin rapport. Precis, och jag skulle också vilja nämna Home Depot som är ner 6%. Precis, där var det väl lägre efterfrågan på renovering bland annat som tyngde i prognosen framåt i alla fall. Ja, vi har varit lite oroliga för den amerikanska konsumenten. Så vi blev ju inte mindre av det här då. Men precis, Klarna kom igår. Det var en rapport som var generellt sett lite sämre än väntat. Intäkterna var bra, intäkterna var högre än väntat. Men det var också en sur dag på börsen. Men 9% gick aktien ner. Så en rejäl nedgång på den rapporten. Det som är och det som man just har oroat sig för under lång tid, det är kreditförlusterna. De var högre än väntat och det gillade inte marknaden. Nej, ordentligt tapp där och aktien är ner då ungefär 25% nu, 26% ska jag säga, nästan sen noteringen i mitten av september. Ska vi gå vidare? För vi har ju också fått en del nyheter. Eller vill du säga något? Ja, men jag vill ändå säga det. Att det här handlar ju om... en stor del handlar om reservationer. Så det är liksom inte konstaterade kreditförluster. Och det handlar också om att man växer oerhört snabbt. Framförallt då i USA. Man ökar antalet samarbetspartners väldigt kraftigt. Och då, det är svårt att få det ena och inte det andra. Då kommer också kreditförlusterna och de här stora reservationerna lite på köpet. Och jag tycker att det kan man ibland glömma bort. Och det är bara att titta på våra egna banker som vi har här på den svenska börsen. Att vi har dem som till och med har eller positiva kreditförluster men som inte växer så snabbt. Och så har vi de här lite mer nischade bankerna som ju växer väldigt snabbt, men där har vi stora kreditförluster. Så det som kommer vara avgörande framåt för Klarna, det är såklart hur den kreditmarknaden i USA, alltså det innebär ju såklart den stora risken för Klarna framåt. Och när man också såklart lyckas vända till vinst. Ja. Precis, för nu ökade man förlusten mer än väntat också. Men det låter ju som att det är någonting viktigt att ha koll på. Det finns ju en del oro kring det redan. Men som sagt, vi har en del annat att ha koll på här i Sverige också. Kopparbergs, ett konsumentnära bolag, har rapporterat gått trögt den senaste tiden. Hur går det nu? Ja, inget jag kikat närmare på, men intäkterna sjönk om man jämför också med Carlsberg som också hade ett liknande scenario. Däremot så höll ändå rörelseresultatet mot ganska bra och var faktiskt svagt upp. Så hyfsat stabil rapport ändå. Och sen så har vi ju några kapitalmarknadsdagar att se fram emot. Assa Abloy som du tidigare har rekommenderat, eller hur? Eller ska ju hålla kapitalmarknadsdag. Vad håller du koll på där? Ja, jag håller koll på... de hade ju en ganska bra Q3-rapport. Och där ställde mig 2 frågor som man tycker man fick svar på. Det var hur ser tillväxten ut och framförallt man vet att de är duktiga på att förvärva. Men kan man även ha
en organisk tillväxt? Ja, det kunde man. Fastän att 2 av deras viktiga marknader går trögt, vilket är Kina och även byggmarknaden i USA. Men det man också ställer sig, det är, kommer man höja målet för rörelsemarginalen? För nu har man varit uppe och nosat i det övre spannet, som jag tror är på 16%. Och den stora frågan blir då, tycker jag, inför dagens kapitalmarknadsdag, om det här är ett mål som man faktiskt kommer att höja. Och det borde man, givet att andelen lås som är mer avancerade, alltså sådana digitala elektroniska lås, blir mer och mer och att de har en väldigt stor eftermarknad, tycker jag att det här borde vara fullt möjligt, och det är det jag också hoppas på. Ja, vi hoppas på det. Vi har inte hört någonting än i alla fall. Ingen större reaktion heller på börsen idag, som handlas försiktigt. Ser ljusare ut än det gjorde i USA igår, i alla fall lite avvaktande. Synsam fortsätter upp något. Assa är ner försiktigt och Klarna stängde ju ner då 10% igår. Som sagt, Scandic ner 8,5%. Där har det väl skett en försäljning. Ja, precis. Det är den största ägaren, Norska Egendomsspar, som har sålt nära 7% av sitt innehav till svenska institutioner, ska sägas. Och vad jag vet så har vi fortfarande inte fått något pris på vad de fick betalt för de aktierna. Inte vad jag kan se heller. Intellego, fortfarande handelsstoppad som det ser ut som. Ja, och det var ju då vdn, har knappast någon missat, som blev häktad igår för grovt svindleri. Så vi fortsätter följa den och se vad som händer. För det kan man ju tänka sig blir en oerhört kraftig nedgång. Det här är ju ett bolag som det har varit väldigt stökigt kring under hösten. Och så kommer det ju verka fortsätta. Och tyvärr är det många småsparare i den här aktien. Och ett relativt stort bolag ändå för att vara den här typen av oegentligheter. Trots den här väldigt kraftiga nedgången så är det värt runt 1,5 miljard. Ja. Får se hur mycket det är värt efter där väl handeln kommer igång. Ja, tuff historia för småspararna. Men ska vi nämna Nvidia? Vi har pratat om det en del redan den här veckan. Det är ju en stor punkt att ha koll på. Högt ställda förväntningar som vanligt, eller? Ja, men det går nästan inte att överdriva lite på den här dramatiken som finansmarknadens aktörer och vi media försöker skapa kring den här rapporten. Det handlar om att om Nvidia kommer med en bra rapport, då kan den här liksom uppgången, den här AI-yran fortsätta. Men blir det minsta lilla besvikelse, då kan det lika gärna prata om en korrektion och att liksom hur börsen faktiskt hur börsen helt enkelt går för året, kan man säga. Så att stor dramatik, och man ska ändå säga att det är väldigt höga förväntningar på den här rapporten. Aktien har fallit 12% sedan toppen i oktober. Men då ska man också komma ihåg att den hade tredubblats på mindre än 2 år. Förväntningarna, vad är det för förväntningar? Jo, det är över 50% i omsättningsökning och 50% i vinstökning. Och det är också det högre spannet av deras egna prognoser. Men det som ändå kan bli det som liksom blir avgörande, det är vad vd Jensen Huang säger om det fjärde kvartalet och även vad man tror om nästa år. Så det blir en riktig nagelbitare som alltså kan sätta sentimentet för resten av året. Verkligen. Mycket spänd väntan på den rapporten. Det följer vi ju såklart här på EFN också. Apropå USA kan jag väl kort flika in bara att vi väntar Fed-protokoll klockan 8 ikväll också om hur man resonerade vid det senaste räntemötet. Och vi har ju fått förväntningar på en räntesänkning i december har ju minskat en del, och sen så har vi också jobbrapport som äntligen kommer på torsdag. Så det är väl en del viktiga signaler från USA helt enkelt att ha koll på. Det är det definitivt. Och det följer vi såklart här som vanligt. Nvidia annars absolut viktigaste punkten den här veckan, och det står även i fokus med mera i Börslunch idag där gäster är Mattias Eriksson på PAM Capital och Joe Tracy på Handelsbanken. Missa inte det.
här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.